Hej, jag heter Ingrid Berg och är filosofie doktor i arkeologi och även projektsamordnare vid Uppsala universitet. Och jag är här idag tillsammans med Petra Aldén Rudd för att prata om vårt arbete med hashtag utgrävning pågår. Petra, vill du säga några ord om dig? Ja, Petra Aldén Rudd, uppdragsarkeolog vid Rio i Göteborg. Och det var jag som startade gruppen som sen blev utgrävning pågår. Och vi tänkte berätta lite grann för er idag om vårt arbete med det här uppropet och allmänt om utmaningar för jämställdhet inom svensk kulturmiljövård. Men vi tänkte börja med att berätta lite grann om hösten 2017. Ta oss tillbaka till hösten 2017 och lite grann om hur vårt arbete med det här startade. Som ni kanske känner till så drog hashtag MeToo över världen under hösten 2017, som startades redan 2006 av Tarana Burke i USA för att uppmärksamma kvinnor och ungas utsatthet när det gäller sexuellt våld och sexuella trakasserier, både på arbetsplatser och i nära relationer. Och under hösten 2017 så började ett antal svenska branscher och yrkesgrupper gå ut med egna upprop där man uppmärksammade sexuella trakasserier och könsmaktsordning som motverkade kvinnor negativt inom ett antal olika svenska branscher, både privat och offentligt. Petra, du har ju drog ju igång det svenska arkeologiska MeToo-uppropet. Varför behövde arkeologerna ett eget MeToo-upprop? Det hela började egentligen med att akademikerna startade en grupp. Så, alltså de som jobbar på universiteten startade en grupp. Som man då blev tillagd i. Och det fungerar ju så med de här grupperna. Att de är ju med inställningarna privata. Så man hittar dem inte om man söker på dem. Utan man blir tillagd i grupperna. Just det. Och det här var grupper på sociala medier. Precis. Eller hur? Och det här var då på Facebook. Och jag blev då tillagd i akademikernas upprops- eller vittnesmålsinsamlingsgrupp. Och så satt jag hemma vid köksbordet och egentligen skrev rapport och var med på nätet, skulle man kunna säga. Och när jag scrollade igenom vittnesmålen så fastnade jag i ett som var skriven av en arkeolog vid Göteborgs universitet. Och fick en sån här klump i halsen och magen när man inser att men shit, det är ju här och det är ju nära. Så då startade jag en grupp för att samla in då arkeologernas som växte supersnabbt. Och ganska tidigt så insåg vi att vi behöver då samla in vittnesmålen på ett annat sätt än i den här gruppen för att kunna hålla koll på den. Just det. Precis. Och det här var ju någonting, för jag gick ju med ganska snabbt i den här gruppen också. Och det jag märkte var ju att helt plötsligt så fanns det text. Då började vi skriva om de här sakerna som vi tidigare bara hade pratat om. För det var ju inte så att sexuella trakasserier och liksom en ojämlik och ojämställd arbetsmiljö inte hade uppmärksammats tidigare av oss som är yrkesaktiva. Utan vi har ju pratat om de här frågorna länge i generationer. Och helt plötsligt så började det finnas i text att människor började gå ut och skriva om vad de hade varit med om i den här gruppen. Men hur gick ni liksom vidare för att samla in de här vittnesmålen? För det är ju svårt att liksom arkivera saker som finns i sociala medier. Vi såg, alltså dels var det så att i de andra grupperna så hade det tidigt börjat talas om namngivning och den problematiken. Och vi bestämde oss tidigt i våran grupp då för att inte tillåta någon som helst namngivning. Vilket är då svårt när man skrev vittnesmålen rätt in i gruppen. Mm. Jag hade ingen riktig kontroll över det. Så jag startade en mailadress dit folk skickade sina vittnesmål. Och så gjorde jag så att jag laddade ner dem, strök alla namn i den mån de förekom. Suddade universiteten och arbetsgivarens namn i den mån de förekom. Och sen så postade jag ut. Och då kunde man även då vara anonym även i gruppen om man ville med sitt vittnesmål. För att då kunna säkerställa att ingen inte skulle våga berätta vad det var som hade hänt. Mm. Och sen så slängde jag mejlen för att ta bort den kopplingen också. Just det. Så då fick vi ihop ett dokument som vi la i gruppen där folk kunde då läsa alla vittnesmål som hade kommit in. Och ju fler vi fick in ju lättare
tror jag folk upplevde att de kunde berätta om vad det var som hade hänt. Just det. Att man kände det här kollektiva stödet i gruppen. Precis. Hur många vittnesmål fick vi in ungefär? Sammanlagt ett hundratal. Alla har inte publicerats. Vi fick in, och jag skulle säga de som berörde mig mest var flera där de skrev att jag ville bara berätta, men jag vill inte vara med. Jag vill inte att det här ska, för det här gör så ont att berätta, det berör så många människor, men jag vill berätta för dig att det här hände även mig. Mm. Så vi har även det vittnesmål som aldrig har offentliggjorts, som inte ligger med. Okej. Okay. Och just det här med anonymiteten blev ju väldigt viktigt för oss i uppropet. För att det här handlar ju inte om hämndaktioner mot individuella arkeologer som har betett sig illa mot människor, både idag och historiskt, utan det här handlar ju om en struktur som vi vill jobba emot. Så att därför blev det ju också väldigt, väldigt viktigt det här med anonymiseringsarbetet. Ja. Och vi har ju aldrig gått ut med några namn från uppropet. För att det är inte där fokus ligger för oss. Nej, och det är just det här att det är strukturerna som vi måste förändra. Och den kommer inte åt ifall det handlar om vad Pelle eller Torsten gjorde. Nej. Det handlar inte om dem, utan det handlar om den manegen som de har fått verka på. Precis. Och den måste sluta krattas. Mm. Vad var det för typ av vittnesmål som kom fram? Vad är det folk har varit utsatta för i svensk arkeologi? Mycket utseende. Mycket förminskande. Mycket du ska inte tro. Du får bara vara med för att du är snygg. Jag kan inte sluta tänka på dig. Så både liksom de här romantiska, liksom på något sätt, liksom sexuella inviterna. Mm. Yeah. Och även då ser man tydligt att, och det ser man ju nästan i alla branscher, att det liksom gemensamt är ju otryggare anställningsformer, ju mer utsatt är man. Mm. Och där man vet om någonstans att går jag till min chef och säger att det här hände, så kommer jag inte bli förlängd. Att man har med sig, man gungar inte den båten man sitter i. Just det. Och det har ju varit en av förklaringsmodellerna till varför det har varit en sån tystnadskultur och varför man inte har anmält det här. För man kan ju undra då, liksom, när det kommer in hundratals vittnesmål till vårt MeToo-upprop, varför har man inte anmält sina förövare? Och det är ju precis det du säger här. Det handlar ju om otrygga arbetsförhållanden. Är man en ung kvinna som kommer ut på arbetsmarknaden i svensk arkeologi, det tar jättemånga år att få en fast anställning, och innan det så är man beroende av att cheferna vill ha tillbaka en på grävningen, och är man den som klagar och är man den som anmäler, då förminskas ju ens chanser för att faktiskt få en anställning. Och det ska man verkligen komma ihåg, och det gäller ju precis likadant på universiteten också. Vi har ju enormt osäkra arbetsvillkor hos oss, och att gå och kanske anmäla sin handledare som har betett sig gränslöst mot en om man är doktorand, det tar väldigt mycket emot, för att det kan finnas otroliga konsekvenser om man gör det. Och så är den upplevelsen, dels då att man upplever att ens chefer är vänner, umgås privat. Men även då, och det Sara Danius tog upp det i sitt sommarprat, det här med betydelsen av att man har sett hur andra kollegors anmälningar har hanterats. Så har jag sett att det aldrig har hanterats, det aldrig har lyfts, så kommer jag inte heller att anmäla. Nej. Det är superviktigt signalvärdet i att hantera de här anmälningarna. Och sen så skrev vi ju också under en namninsamling, eller hur? Så vittnesmålen var ju en del av det här, men vi hade också en namninsamling på som vi skickade ut till alla arkeologer, brett och vitt. Hur många var det ungefär som skrev under till slut? Strax under 500, tror jag det var. Just det. Och då ska vi ju betänka att svensk arkeologibransch är inte jättestor. Det är ju en klar majoritet, om för att inte säga nästan alla kvinnliga och icke-binära arkeologer i Sverige som faktiskt har skrivit under det här uppropet, som ser att det här är ett problem. Så det här är inte ett problem för enskilda arbetsplatser eller enskilda individer eller grupper av individer, utan det här är någonting som vi alla kände igen i branschen. Och det tyckte jag också fanns en otrolig kraft i det. Jag kommer ihåg i gruppen, vi släpptes då i november, och då var det någon som skrev i december att det ska bli så skönt att gå på årets julfest och inte behöva diskutera hur vi ska undvika att sitta jämte vissa människor. Och man såg att direkt så kände sig de lite stärkta, och att man hade liksom släppt in ljus i det här mörkret
där det här beteendet hade fått verka i alla år. Kan du berätta lite om vad som hände efter uppropet? Liksom när de här vittnesmålen hade sammanställts så skickade vi ut de här till alla arbetsplatser så att alla skulle få ta del av detta och se vad det var som hade hänt. Mm. Men vi fick också en hel del medieuppmärksamhet. Vill du berätta lite om det? Vi publicerade i DNs nätupplaga och sen så ringde SVT Vetenskap upp. Där vi också fick då medialt utrymme. Och där kopplades det ihop då med pågående forskningspublikationer. Till exempel då Torun Zachrissons grav på Birka var ju en sån. Men även länsstyrelserna bjöd in oss. Det blev en enorm, och vi fick enormt gehör. Mm. Både från arbetsgivare och från media. Mm. Att det här verkligen var, tror jag, synen på arkeologen blev så tydlig. Just det här med hur omvärlden ser på oss och den verklighet som vi förmedlade. Mm. Det var super, superspännande och jätteglädjande att vi blev trodda på och att det liksom lyftes. Då den nya maskinisten kommer till platsen kliver han ur sin bil. Tittar på mig men säger ingenting. Vänder sig till sina kollegor och utbrister: "Hon är fin!" Varpå kollegorna instämmer. Först därefter fick jag möjligheten att presentera mig för honom som arkeolog. Alla slet i mig på grund av min specialkompetens. En manlig kollega från en annan myndighet påpekade då inför hela gruppen att jag bara var populär för att jag var så snygg. Såna här historiska kulturer av ojämställdhet och sexuella trakasserier, de uppstår ju inte i ett vakuum, utan det finns ju alltid en historia bakom den här typen av arbetsmiljöer. Och det vi ser om vi tittar på arkeologihistorisk forskning är att arkeologibranschen har varit extremt mansdominerat. Inte bara när det gäller liksom manliga kroppar som har utfört arkeologiskt arbete, utan också idén om vem arkeologen är väldigt hopkopplad med olika typer av traditionella manligheter. I min egen forskning har jag tittat på arkeologiska självbilder under 1800-talet. Hur arkeologer porträtterar sig själva. Och här ser vi att den idén om den ideala arkeologen är ihopkopplat med en manlig kropp. Vissa arbetsuppgifter är bara okej för män att utföra och inte för kvinnor. Och det tog otroligt lång tid för kvinnor att få tillgång till att ha en plats, en maktposition i svensk arkeologi. Och då framförallt i arkeologiskt fältarbete. Kvinnor har ju alltid funnits i arkeologihistorien och bidragit till arkeologisk kunskapsproduktion på olika sätt. Men oftast i bakgrunden av andra stora män, som fruar eller som assistenter eller som studenter. Men det tog som sagt otroligt lång tid för kvinnor att komma i maktposition. Idag ser det lite annorlunda ut. Det är många kvinnor som har maktpositioner inom svensk arkeologi idag. Men trots det så ser vi ändå i våra vittnesmål att kvinnliga studenter utsätts och kvinnliga unga arkeologer utsätts för sexuella trakasserier i mycket högre grad än män gör. Och de här historiska strukturerna då, av att man försöker aktivt få bort kvinnliga arkeologer från arbetsplatser eller utnyttjar yngre kvinnliga arkeologer för sina egna liksom romantiska eller sexuella behov eller behov av att hävda sig. De här strukturerna finns tyvärr kvar. Och det är det som vi i vårt upprop då ville liksom arbeta med och synliggöra och lyfta fram. För att om vi inte lyfter fram de här sakerna och pratar om de här strukturerna så kommer de heller aldrig att förändras. Och allting börjar ju där med samtalet. Så är det. Och därför ville vi ju också då på något sätt fortsätta arbeta med det här. För att hösten 2017 jobbade vi väldigt intensivt med uppropet. Och det blev en fantastisk respons som Petra redan har berättat om. Men det här är ju ett pågående arbete. Vi kan inte liksom släppa bollen nu, tänker vi. Utan vi ville fortsätta jobba med det här framöver. Och då var du ordförande i samfundet. Ja, precis. Så jag blev ordförande för Svenska Arkeologiska Samfundet 2018. Och då
la jag fram ett förslag till styrelsen om att vi skulle göra sexuella trakasserier och arbetsmiljöfrågor till fokusområde under mitt ordförandeskap. Och styrelsen ställde sig bakom det, vilket var ju fantastiskt roligt. Och en enorm draghjälp för oss andra. Att vi verkligen fick en organisation med makt som skulle kunna dra våra frågor ur den här sociala mediegruppen. Och verkligen få in det liksom i styrelserummen, på arbetsplatserna, på, där det inte var vi som enskilda individer som dog där, utan vi hade en organisation som sa att det här är superviktigt. Och det var ju liksom hela planen för oss i samfundet. Och vi la upp en strategi då, att vi ville göra två saker. Dels så ville vi ordna en stor nationell konferens om jämställdhetsfrågor och sexuella trakasserier. Och så ville vi göra en kartläggning om branschens respons på vårt MeToo-upprop. Vad har egentligen hänt ute på arbetsplatserna efter 2017? Så de två arbetena drog vi i styrelsen igång. Och vad visade de? Först så skickade vi ut en enkät till alla arbetsplatser där vi frågade liksom, vad är det som har hänt på er arbetsplats efter MeToo? Har ni uppmärksammat det här på något sätt? Hur ser era jämställdhetspolicies ut? Har ni uppdaterat dem eller har ni skrivit nya efter uppropet? Och det här var Stella Marceridis från Lunds universitet som var den som liksom, var drivande i att få ut den här enkäten och sammanställa den. Och resultaten presenterades sen på vår konferens som vi anordnade 2020 blev det, pandemin kom emellan. Så 2020 så presenterade vi den här rapporten. Och den visar ju att branschen har tagit det här på stort allvar. Att de flesta arbetsplatser som svarade på enkäten har tagit det här på allvar, uppdaterat sina jämställdhetspolicies, deltagit i workshops och andra aktiviteter kopplade då till arbetsmiljö och jämställdhetsfrågor. Så att vi var väldigt glada när vi fick svaren från den enkäten, att branschen har verkligen agerat på det här. Och vi lyfte även den här i SUBO, i Svenska Uppdragsarkeologiskas branschorganisation, där bland annat jag sitter i styrelsen. Och vi hade MeToo som ett tema det årsmötet med workshops, just för att kunna hantera hur man tar emot anmälningar och hur man går vidare med anmälningarna. Och det är inte bara av sexuella trakasserier, utan det är ju alla negativa omdömen som man ger på en tidigare kollega. Att man ska säkerställa att det inte är på personnivå, vilket kan vara nog så viktigt. Man vill inte kanske jobba nära någon som man inte trivs ihop med. Men vad det är som är baserat på, så det blir som en rättssäkerhet där alla känner sig trygga. Det är då superviktigt. Mm, det är verkligen jätteviktigt. Men vägskäl, den skulle då hållas på våren? Ja, 2019. Ja. Men sen kom pandemin emellan. Ja. Och sen organiserade vi då den här konferensen. Vägskäl, arkeologin före och efter hashtag utgrävning pågår. I oktober 2020. I Växjö. Mm. Tillsammans med Linnéuniversitetet och Liv Nilsson Stats som var vår medarrangör. Så det var Svenska Arkeologiska Samfundet och Linnéuniversitetet som organiserade den här konferensen. Och vi fick generöst bidrag från Riksbankens jubileumsfond för detta. Så det är vi väldigt tacksamma för. Och här hade vi ett öppet call for paper och vi fick in ett antal fantastiska bidrag där människor både har gjort, berättade om tidigare forskning de har gjort, om könsmaktsstrukturer, om genusfrågor i svensk arkeologi, men också gjort ny forskning. Och det tycker jag var väldigt spännande att se att vi har också initierat mindre forskningsprojekt på det här temat. Och här tänker jag framförallt att vi kan lyfta fram Liv Nilsson Stats som är professor på Linnéuniversitetet som gjorde en kartläggning om hur kurslitteraturen ser ut på de arkeologiska institutionerna. Och såg att studenterna läser i ganska hög utsträckning manliga författare. Och då kan man ju undra, liksom, ja, men varför är det viktigt då? Jo, det handlar ju om vad man får för förebilder när man är ung student. Och möts man bara av män och mäns publikationer och mäns forskningsresultat, då är det ju den typen av idealbilder som man också får. När vi också ser att det finns ju otroligt mycket bra forskning som bedrivs av kvinnor. Så att försöka uppdatera litteraturlistorna just för studenternas skull var ett fint resultat från Livs forskning, tycker jag. Arkeologen vid universitetet
är ett ställe fullt med män som beter sig som svin. Ta till exempel det att under min utbildning på A-nivån skulle den som ville vara med på en liten forskningsgrävning som två manliga doktorander höll i lämna in foton. Efter grävningen berättade den ena av killarna som höll i det hela att den andra hade suttit med alla elevers fotografi och bestämt vilka tjejer han skulle dra över. Vi som hade tackat nej till inviter hade under grävningen straffats med att frivilligt flytta dumphögar. Att dra över kvinnliga studenter på seminariegrävningar var typ som en rättighet männen hade. Det var bara så man gör, även om de har en fru som jobbar i samma bransch. Vi hade ju också en berömd keynote från utlandet som var med på vägskäl, Robin Nelson som är antropolog från USA. Vad har hon forskat om? Hon hade gjort en studie som publicerades 2014 där man gick igenom sexuella trakasserier i framförallt fältsituationer. Och kunde då se att det var vanligt förekommande, men även då sett på hur man upplevde att responsen från arbetsgivaren eller där man hade rapporterat det här hade mottagits. Och att det var en låg grad med tillfredsställelsekänsla på hur det hade hanterats. Vilket då stöds av till exempel då det som Sara Danius sa. Att det handlar om hur det hanteras när man lägger fram det. Och hur viktigt det är att det liksom hanteras varsamt och med respekt. Och med den, att man ser hur viktigt det är även för framtida anmälningar. Precis, och det var ju det vi pratade om lite grann i början, att det här att det är otroligt svårt att anmäla en förövare just på grund av att vi har väldigt osäkra arbetsvillkor och att man kanske ibland blir bemött med skepsis och att man helt enkelt inte blir trodd för det man berättar. Vi hade också en annan utländsk gäst på vägskäl, Kate Hawkins från England, som har arbetat med Respect-kampanjen som också uppmärksammar arbetsmiljö, uppmärksammar hur vi beter oss mot varandra på arkeologiska arbetsplatser och också tar fram verktyg för hur man faktiskt kan göra det här till en bättre arbetsmiljö för oss alla. Och det handlar ju mycket om hur vi funderar på och vi hela tiden är medvetna om hur vi bemöter varandra i olika situationer. Och det handlar kanske inte bara om sexuella trakasserier alltid utan också att man funderar på vilken maktposition man har och att man inte nedvärderar andra och att man ser att arkeologin är en kollektiv kunskapsproduktion. Arkeologi är någonting som vi alla gör tillsammans och att man är medveten och tar det på allvar. Liksom. Så det var fantastiskt roligt att lyssna på henne. Och de har ju även gjort det här med olika färgkoder på arbetsplatserna. Att man kunde då se att den här arbetsplatsen har man inte hanterat det här på och det blir en röd. Man hade orange markering för tveksamheter och grön markering för arbetsgivare där det faktiskt, man hade en fungerande plan för hur man skulle hantera olika typer av situationer. Och det är ju fantastiskt bra. Man vill ju jobba på en grön arbetsplats, tänker jag, och inte på någon som har röd eller orange markering. Ungefär som man skulle gå på en restaurang med en sån liten ledsen min på vid dörren. Eller hur? Det kanske är någonting för oss att tänka på. Ja, precis. Sen hade vi också en hel del svenska forskare som kom och berättade. Elin Engström till exempel från Stockholms universitet som berättade om sin avhandling som handlar om Eketorps borg på Öland och tittar på hur kunskapsproduktionen går till i ett ganska manligt eller ett väldigt manligt kollektiv under Eketorpsundersökningarna på 60- och 70-talet. Så vi hade både liksom historiska tillbakablickar men också hur situationen faktiskt ser ut idag. Och en av de saker som jag tar med mig från konferensen det är ju hur vi kan sätta in liksom vårt upprop i en mycket större global kontext. Att det här är inte ett specifikt svenskt problem för svensk arkeologi. Absolut inte. Utan det här är ett globalt problem. Och jag tycker att en del av den responsen som vi fick, också när vi liksom tog in de här utländska experterna till vägskäl, men också när vi har varit runt och pratat på andra arkeologiska konferenser i utlandet, har ju just varit att det ser likadant ut. Det kanske finns lite olika nationella uttryck ibland för den här kulturen av sexuella trakasserier. Men på det stora hela så är igenkänningsfaktorn enorm. Och det här är verkligen ett globalt problem, precis som Robin Nelson visade i sin studie. På European Association of Archaeologists årsmöte i Barcelona 2018 så lyftes det fram ett spansk undersökning
som visade att ungefär 50% av alla kvinnor i spanska kvinnliga arkeologer har varit utsatta för sexuella trakasserier, antingen på universitetet eller i fältarbetesituation. Det är alltså varannan kvinna. Det är ju extremt allvarligt. Och vi har också sett en hel del andra upprop som börjar florera runt om i liksom både i Norden med de andra, våra andra nordiska länder som har börjat engagera sig i den här typen av frågor. Men också tyska arkeologer, italienska arkeologer, arkeologer från Balkanområdet. Franska arkeologer inte minst diskuterar det här väldigt mycket. Och i Storbritannien är det här en jättestor fråga med många olika organisationer som arbetar för en mer jämställd arkeologi. Så att, och det tycker jag har varit en ganska stor trygghet för oss också, att vi har kunnat landa i att det här inte är en nationell angelägenhet. Nej, men precis. Utan att, och det gagnar ju arkeologin, alltså inte bara som individer, utan risken är så stor att man tappar briljanta forskare och arkeologer för att man inte orkar med det som inte handlar om ens profession. Det handlar inte om arkeologi, det handlar om det här samspelet bortanför forskningen eller skärsleven, som är extremt energikrävande och får en att ifrågasätta sin roll på ett sätt som inte hör hemma på jobbet. Nej, precis. Precis. Så istället för att producera liksom arkeologisk kunskap så tvingas vi hantera det här. Och det är väl det som också har varit en ganska liksom jobbig och irriterande del av det här. Att man tvingas inte bara göra sitt arbete som man får betalt för att utföra, utan också engagera sig i att se till att andra människor skärper sig så att jag ska kunna göra mitt jobb. Det är någonting som vi har uppmärksammat mycket och som vi också vill gärna ha draghjälp med framöver, tänker vi, från våra manliga kollegor i branschen. Som vi ändå måste säga att vi har fått en enorm bra respons. Det har vi fått. Även ifrån våra manliga kollegor. Att det syns och det känns att det här är en branschangelägenhet som är liksom gedigen och riktig. Verkligen. Att de här enstaka, för det är ju oftast inte, det är inte många individer, utan det är strukturer som tillåter de här individerna att få oproportionerligt stort inflytande på verksamheten och våra liv. Precis. Det är en del av jobbet att arkeologer och museipersonal har direktkontakt med intresserade personer genom visningar, populärvetenskapliga föreläsningar och sociala medier. Tyvärr är det vissa berättelser som oftare än andra provocerar till sexistiska och rasistiska påhopp från okända män. Inte minst gäller det när kvinnor i historien lyfts fram eller när genusperspektiv integreras i utställningar. Jag har per mail från just okända män blivit kallad för allt möjligt från jävla feministfitta till antisemitiska glåpord. Jag har fått nedsättande kommentarer om hur jag ser ut och om hur korkad jag är när jag sakligt har försökt svara på frågor om historia. Och nu i dagarna så är det 4 år sedan som uppropsarbetet släpptes till media. Hur tycker du att det har gått? Alltså jag tycker att det har gått över förväntan. Jag hade väl någon liten förhoppning när vi under hösten 2017 här att någon branschaktör kanske skulle uppmärksamma det här uppropet, kanske någon universitetsinstitution eller någon länsstyrelse eller så. Men den respons som vi har fått från branschen har ju varit helt fantastisk. Och det tyder ju på att man har sett att det här är ett problem. Och man har vetat om redan före 2017 att det här har varit ett rejält problem inom svensk arkeologi som drabbar väldigt många medarbetare. Och det tycker jag att den positiva responsen är ett uttryck för. En medvetenhet om det här och också en vilja att jobba framöver med de här frågorna. Och jag håller med. Jag har varit på flera arbetsplatser och presenterat vårt arbete, både på universitet och på länsstyrelser. Vi har lyft det då i branschorganisationen. Men även arbetet med jämställdhetsplaner, att de liksom har dammats av lite grann, slutat vara en hyllvärmare som har varit på ganska många arbetsplatser. Och där man liksom har fått ett redskap att faktiskt sidosätta lite tid i budgeten för att kunna liksom jobba med det lite mer aktivt och lyfta de arbetsplatsernas problem och adressera dem och faktiskt börja hantera dem.
Precis. Så jag har ju varit på möten med både Riksantikvarieämbetet och Länsstyrelsen och har fått en fantastiskt fin respons. Och det här är ju aktörer som vi behöver få med oss för att jobba aktivt med jämställdhetsarbete inom svensk kulturmiljövård i stort. Så det är fantastiskt bra att de också tar det här vårt upprop på allvar och att det har fått sådana konsekvenser och sån fin respons. Så att vi ser ju fram emot att fortsätta arbeta tillsammans med både ämbetet och med länsstyrelserna framöver i det här arbetet. Vi uppmärksammades inte bara i media utan även prismässigt. Ja, precis. Vi fick pris, alla deltagare i Vägskälkonferensen, både arrangörer, presentatörer och de som faktiskt var där och lyssnade, fick pris från Societas Archaeologica Uppsaliensis, SAU. Och det här är en arkeologisk aktör på uppdragsarkeologisk aktör som varje år delar ut ett vetenskapligt pris. Och 2020 så fick Vägskäl ett hedersomnämnande i samband med det här vetenskapliga priset för vårt arbete mot sexuella trakasserier och för jämställdhet i svensk arkeologi. Så himla viktigt. Så otroligt viktigt och fantastiskt. Och det var också så fint att priset gick till alla oss som har varit engagerade, till hela branschen egentligen för det här. Det var fantastiskt fint. Och det är ju så att det här är ju ett gemensamt arbete som inte en enskild människa eller en liten grupp drar i, utan alla gemensamt, kvinnor och män, unga som gamla, arbetar för ett gemensamt mål, för att göra det bättre för alla. Precis. Men så här nu då, 100 år efter det att kvinnor fick rösträtt i Sverige, var är våran plats i svensk arkeologi? Alltså det jag tycker har varit en fantastisk sak som har kommit ut av det här uppropet har ju just varit att vi som ett kvinnligt kollektiv i arkeologin har fått tagit så stor plats. Det är tråkigt att vi ska behöva ta så stor plats genom att uppmärksamma sexuella trakasserier, men den kraften som har funnits i vårt upprop och i den här liksom, gruppen i sociala medier som ju har nästan 600 medlemmar just nu. Den kollektiva kraften är någonting som jag är otroligt stolt och glad över. Och utan den hade vi aldrig kunnat arbeta med de här frågorna. Och det är precis det som hände också 1921 och tiden innan dess. Att kvinnor går ihop tillsammans för att göra ett förändringsarbete. För att ställa sig upp och säga, men nu räcker det. Liksom, nu räcker det. Jag vill bli sedd som individ och som yrkesperson. Och jag vill ha samma möjligheter att kunna utöva mitt yrke och vara en samhällsmedborgare som män. Och för det behövs den här kollektiva kraften för att vi ska kunna bli de här individerna. Och det tycker jag är en väldigt vacker sak som har kommit ut ur vårt upprop. Och det ser man så tydligt om man jämför till exempel Elisabeth Nordblads forskning när hon har gått igenom de här kvinnobreven som var vid sekelskiftet, att det är samma typ av stöd som man ser i våra moderna brevväxlingar i sociala medier, att det knyts ihop, att man har den här gemensamma ambitionen att faktiskt få den rättmätiga platsen i vårt samhälle idag.